Elsermen och god jul. Har du tänkt över hur tajt det egentligen är att dela gaver och julegaver efter kön? Då har jag en uppmaning till dig. Köp heller praktiska gaver till ungen dina. Luar, våttar och skärp till vintern och inte gå in i den konsumeristiska traditionen som plejer att vara i jul. God jul då!